Som ni kanske vet så älskar jag honung och därför är jag just nu extra glad för att jag har ett samarbete ihop med Gårdshonung och den här äppelkakan den har jag sötat med enbart honung och det blir magiskt gott. När jag gör recept så testar jag dem flera gånger innan jag skriver ner det. Och just den här kakan tänkte jag att jag skulle göra så enkel som möjligt. Så därför testade jag att göra receptet utan att smälta smöret först. Men då blev kakan faktiskt jättetorr och tråkig. Så att, det är viktigt att smälta det. Till den här kakan behöver jag 2 vanliga ägg. Så 1 deciliter mandelmjöl. Och det är för att få en saftig och god kaka. Och dessutom passar det jättebra ihop med äpplen. Om det är så att man inte tål mandel, då kan man mixa solroskärnor till ett mjöl. 1 tesked bakpulver. Jag gör också i lite fiberhusk i kakan eftersom jag gör en glutenfri och då är det en bra ersättning just för gluten. Den här kakan ska jag ju söta med honung. Och det som är så himla bra med att söta med honung, det är att man får en extra smakdimension. Jag brukar ofta prata om smakgenvägar när man lagar mat. Och det här är just en sån, att man får mer smak än bara sött. Det smakar ju också liksom blommor och sommar när man har honung i. Visste du att om du väljer honung från just Gårdshonung, då är du säker på att du alltid får 100% honung i burken och att den inte är utspädd med glukos eller fruktos. Jag har testat att baka den här kakan med både fast och flytande honung och resultatet blev faktiskt snarlikt så det går bra med vilket som. Nu kommer jag till själva äpplena av den här äppelkakan och jag gör den i en helt vanlig springform. Det går bra med en avlång form också eller en annan rundform egentligen, vilken form som helst. Och eftersom jag hatar att diska så bakplåtspapper. Och i botten så lägger jag då äppelskivor. Svenska äpplen finns året om så att jag väljer alltid svenska äpplen när jag bakar. Så gör man så fint mönster som man orkar. Det kommer inte synas sen ändå. Men det kan vara trevligt så här för själen under tiden man gör det. Mandelmassa är superbra i alla kakor och bakverk som man vill ska bli sådär lite extra saftiga och tunga och krämiga. När jag var liten så hade jag en granne som hette Eva och hon hade alltid riven mandelmassa i fyllningen på sina kanelbullar och det var helt magiskt. Jag var också ett så här jobbigt barn som inte så här lekte med de andra barnen på gården utan gick alltid hem till Eva och Per och ville ha med dem att baka och laga mat istället. Mycket roligare. När jag bakar med honung så har jag lite lägre temperatur än vad jag annars skulle ha och det är för att undvika att den ska bli bränd på ytan. Därför bakar jag den här i 155 grader. Medan kakan svalnar så gör jag toppingen som jag ska på. Och då har jag crème fraîche, vispgrädde, vanilj och såklart honung. Jättebra att sätta fast vispen innan man vispar så att säga. Och sätta i sladden, ett annat tips. Gårdshonung har väldigt många olika sorters honung. Den här har jag valt för att jag tycker den är en väldigt snygg färg jag har uppe på kakan men också för att den är himla god. Om du som jag älskar honung så är det superkul att ha massa olika sorter och smaka sig fram. För det är faktiskt en stor smakskillnad beroende på var bina har hängt när de har gjort honungen. Nu ska jag göra det här lite tjusigt. Jag har ingen riktig plan utan går på feeling som alltid. Det doftar som att jag hällt en hel blomsteräng uppe på den här kakan. Testa att söta just ditt favoritbakverk med honung. Det här receptet det hittar du på Gårdshonungs hemsida.